Känns väldigt trevligt med de här TED-talksen lite här i mitten. Det sätter verkligen en skön så här, press på oss TEDx-talare. Och ja, frågan är om man kan säga att man har föreläst på samma event som Hans Rosling. Ja, kanske om man heter Therese Albrektsson. Men, ja. Väldigt kul att vara här i alla fall. Jag vill tacka Anton och Sofie så himla mycket. Känns jättespännande att vara här. Och jag vill med det här talket förmedla min vision av framtiden här ikväll. Och, för jag tror verkligen att man med digitala verktyg kan anamma ett mer vetenskapligt perspektiv på sin vardag. Och det förhållningssättet tror jag också kan optimera många delar av våra liv. Och anledningen till att just det här förhållningssättet kan göra världen bättre just nu, det är att nu finns det teknik som möjliggör det här. Jag kommer prata om tre tillämpningsområden för detta, tre exempel. Och varje tillämpningsområde är illustrerat med varsitt exempel, med varsitt citat, ursäkta. Men innan vi går in på de här citaten så tänkte jag prata lite om den här grejen. Nyaste modet. iPad på runt halsen så här. Det här mäter min puls. Jag har en pulsmätare här. Så den här kommer mäta min puls under hela mitt anförande. Och tanken är att vår expert på scenframträdande, Hilda, att hon ska hjälpa mig att utifrån den här datan börja titta på beteenden som jag skulle kunna använda för att göra mina scenframträdanden ännu bättre. Och jag kommer visa mer exempel på hur vi kan använda det här vetenskapliga förhållningssättet nu när vi går in på det första citatet. In God we trust, all others bring data. Det här citatet är en riktig klassiker. Många av er har säkert hört talas om det. Kommer faktiskt från en lärobok i statistik. Och som ni ser här så handlar det om att använda data och statistik för att underbygga beslut och analyser. Och det här är en grundbult inom forskningen. Men det som är väldigt intressant är att företag, särskilt IT-företag, börjar anamma det här synsättet. Och anledningen till att man har börjat göra det är för att det har kommit väldigt mycket sofistikerade metoder för att samla in den här datan. Ironiskt nog så har jag ingen data på exakt hur många företag som använder det här perspektivet. Men det här synsättet lyftes fram i en väldigt stor artikel nyligen i en av världens största tech-magasin, Wired. Där pratade man om AB-testning. Och för de av er som inte vet vad AB-testning är så handlar det om det är helt enkelt en ganska vedertagen metod som man använder inom forskningen. Väldigt förenklat så kan man säga att det handlar om att skapa två varianter av någonting. Man testar dem och sen så ser man vilken av varianterna som fungerar bäst. Det här är någonting som stora IT-företag använder sig av. Google, Amazon, som de highlightade i den här artikeln Wired. Och hur de här stora företagen använder AB-testning för att flytta om på sidorna. Man manipulerar sidor, men jämför då original med den här ändrade varianten för att se vad som fungerar bäst. Vad genererar mest klick? Och det här är ett exempel på någonting som vi har jobbat med när vi har jobbat med ett av Sveriges största försäkringsbolag. Problemet där var att väldigt få klickade på den här mittenprodukten på reseförsäkringssidan. Så det vi gjorde egentligen, det var bara att vi flyttade upp den här högst upp. Eller vi stökade om lite med de andra också. Men framförallt flyttade vi upp den här högst upp, den här mittenprodukten. Och utifrån den här datan så ser vi att det skedde en ganska stor förändring. Här ser vi baseline-datan, det här gula, de två första veckorna i februari. Och det här är då ändringen som vi gjorde som skedde de två sista veckorna i februari. Och det skedde inte så stor förändring på de andra två produkterna på reseförsäkringssidan.
Ja, så företag har förstått potentialen med att använda det här synsättet. Och det gör att deras verksamhet, deras organisation, deras produktutveckling anammar ett helt annat synsätt. De kan göra sina produkter bättre och de kan också göra det mer relevant för sina kunder och förstå sina kunder bättre. Och det är ingen slump att det är just stora IT-företag som har gått i bräschen för det här. Därför att det här är just sofistikerade metoder som har utvecklats för att mäta just webbeteenden som de här stora IT-företagen har tagit tillvara på. Men hur är det då med offline-världen? Går den också att göra vetenskaplig? Ja, den här journalisten som skrev den här Wired-artikeln, han trodde uppenbarligen inte det. Det här var ett citat som han hörde på ett Silicon Valley-företag där en av medarbetarna beklagade sig över att han inte kunde använda AB-testning när han gick på dejt själv. Ja, så det här är någonting som man tänker inte funkar med offline-beteende på samma sätt som man kan mäta beteende på internet. Men med grund i psykologi så skulle jag hävda att det faktiskt går. Jag säger inte att det är lätt att göra det och jag säger inte att man kan få helt perfekta mätningar. Men med hjälp av digitala verktyg så är det mycket lättare idag att börja samla data på vad man gör i den vanliga världen också. Och det här är någonting som man skulle kunna se i relation till vad som hänt med psykoterapi de senaste årtionden. Ja, bara det senaste, eller för bara ett halvt sekel sedan, så tänkte man att man inte kunde utvärdera och mäta någonting så komplext som det som hände i terapirummet. Men idag så vet vi att det visst går. Med strukturerade metoder och med behandlingsmanualer så kan man forska på terapi. Och det viktigaste, det är att man kan dra underbyggda slutsatser om vad som faktiskt fungerar och inte funkar. Och det här är någonting som jag hoppas att digital teknik kan bidra med till hälsa generellt och särskilt inom området självhjälp, psykologisk självhjälp. Traditionell självhjälp, det handlar i mångt och mycket om att läsa en massa texter om sitt problem och på det sättet försöka bli bättre. Med den här appen som vi har byggt, Sömnformen, så vill vi göra någonting annorlunda. Vi vill sätta det här traditionella självhjälpsparadigmet i kontrast till något som vi kallar för experimentell förändring. Vi vill att människor på ett lätt sätt ska kunna experimentera med sina beteenden och se hur det bidrar till någonting inom hälsa och i det här fallet då bättre sömn. Hur kan saker som jag gör både på dagen, till exempel träning eller att jag har svalt i mitt rum, kan det bidra till att jag sover bättre? Och kanske märker jag då att ja, men träning på dagen, det funkar. Men att ha svalt i rummet, det funkar inte så bra för mig. Och det som jag tycker är väldigt spännande med det här perspektivet, det är att människor, eller att vi kan bidra till en mer skräddarsydd vård. Människor kan få fram det som passar för dem istället för det här traditionella självhjälpen som handlar om text som ska vara liksom one size fits all. Och vi får människor, patienter som är mer aktiva istället för det här passiva, att man ska läsa saker. Och det här perspektivet har jag också tagit in i min depressionsforskning. Där har vi använt en app som heter Vyory. Och vi har faktiskt gjort världens första randomiserade kontrollerade studie på en depressionsbehandling via smartphone. Och där så tog vi fram ett gäng beteenden som vi vet har effekt på depression. Och deltagarna fick börja experimentera med de här beteendena för att se hur det hängde ihop med deras stämningsläge med sin depression. Ja, det här var någonting som gick väldigt bra. Vi har preliminära resultat från vår första studie som faktiskt visar att 73% av de som använde Vyory under 8 veckor blev av med sina depressionssymptom.
Och det här med att jobba vetenskapligt, det är någonting som vi inte bara vill använda i specifika med specifika hälsoproblem som sömn och depression, utan också någonting som berör oss alla, som berör alla människor, nämligen generell hälsa. Och det är ju oftast inte så motiverande att jobba med generell hälsa. Och en anledning till det kan just vara att man inte får någon data på hur saker och ting hänger ihop. Och vi försökte komma åt det här genom att använda samma app som vi använder i den här depressionsstudien, Viro. Men där vi försökte komma åt generell hälsa. Vi kallar det här projektet för Hälsoveckan. Och här ser vi min kollega Jons data. Det verkligt intressanta hände när vi började titta på annan data som John samlade in under den här tiden. Till exempel hans träningsdata från Heja Heja. Och ni kan se här att under året så går det lite upp och ner. Lite som en berg-dalbana. Men någonting händer här i september. Och faktiskt så var det då vi började med Hälsoveckan. Och om vi tittar på data från 2012 så kan vi se att träningen har hållit i sig och verkligen fungerat väldigt bra. Och det här tycker jag är ett väldigt trevligt exempel på hur man genom att samla in data kan se effekter på en väldigt begränsad hälsoinsats som vi gjorde. Vi jobbade med det här i 4 veckor. Men väldigt kul att se den här effekten. Vi samlade också in viktdata. Min andra kollega Niklas här samlade in viktdata genom den här vågen Why Things. Och såg hur det hängde ihop med hans hälsobeteenden. Och min poäng här är att med digitala verktyg, med smartphone-appar, så är det väldigt lätt för alla människor att börja samla in data och göra mer vetenskap av sin vardag. Även i den här offline-vardagen så att säga. Och ja, det verkar funka väldigt bra just med området hälsa. Och ja, det här var ett par exempel från hur IT-företag arbetar med det vetenskapliga perspektivet och hur man kan använda det här med just hälsa. Men hur är det då med någonting som är helt annorlunda, nämligen DJ-båset? Ja, det här sista citatet, och med det sista citatet ska jag försöka övertyga er om att man kan använda det vetenskapliga perspektivet även där. Det här citatet kommer från den legendariska producenten och house-DJen Fatboy Slim. A DJ was the freak in the corner that provided the music while other people had fun. Och ja, så är det ju inte riktigt längre, eller hur? Idag är DJ:n superstjärnor. De spelar inför tiotusentals människor på stora arenor. Det här är den svenska DJ-duon Dada Life som jag och min DJ-partner faktiskt spelade med i Uppsala förra året. Så här såg det ut då. Inte riktigt lika många folk. Mycket folk. Efter den här kvällen så bestämde vi oss för att vi skulle påbörja ett nytt musikprojekt. Med ett väldigt humble goal så att säga. Det vill säga att ta över hela musikvärlden. För trots att DJ nu är superstjärna så är man liksom lite fortfarande fast i det där hörnet. Och ja, framförallt så ser man ut på ett väldigt traditionellt sätt. Nämligen en kille i en t-shirt. Och vill man vara riktigt cool så gör man som den här personen, Axwell. Man sätter på sin skinnjacka. Vill man vara riktigt cool, då kör man badboll och solglasögon. Det här är David Guetta, en av de allra största i både skinnjacka och solglasögon. Han har ju verkligen förstått det här. Och det är faktiskt inte bara att DJ:n ser väldigt traditionell ut, utan man har ju verkligen inga metoder för att förfina eller optimera sina spelningar. Så vi ville skapa någonting helt annorlunda i den här världen. Och ja, vi slutade med detta. Och med en premiss att vi kommer från ett helt annat land, nämligen landet Jamaril, där det vetenskapliga perspektivet alltid finns närvarande.
Och till och med musiker använder det här vetenskapliga perspektivet för att förfina sitt hantverk. Och ja, det vi egentligen vill göra, det är det här. Vi vill bedriva forskningsprojekt på publiken. Därför att vi tror att det finns enorm potential att se varje spelning som ett litet, litet forskningsprojekt. Tänk till exempel potentialen med Spotify och Facebook-data, om man skulle kunna få den från publiken, vad människor har lyssnat på den senaste tiden eller vad människor gillar för musik. Då kan man börja hitta ovanliga eller oväntade sånger som folk gillar och faktiskt ta in det i DJ-setet live. Och det som blir häftigt då, det är att varje DJ-spelning blir en unik upplevelse baserat helt på vilka som är i publiken just den kvällen. En annan grej som man skulle kunna göra med digital teknik, det är att titta adrenalinnivån, den kollektiva adrenalinnivån, och till exempel se hur den korrelerar med olika events i DJ-sättet, olika händelser i DJ-sättet, vilka sånger man spelar eller vad man gör på scen, till exempel ja, om man stage-diver här. Det ser ut att bli en topp på just den här. Och displaya det för hela publiken, just den kollektiva adrenalinnivån. Skulle kunna bli en ganska häftig spelning. Så, det här vetenskapliga sättet tror jag skulle även kunna passa in i DJ-världen, eller jag är helt övertygad om det. Och det som blir väldigt kul är att vi blir väldigt unika aktörer i den här världen. Så slutligen så hoppas jag att jag har visat hur man kan använda digital teknik för att göra vardagen mer vetenskaplig. En sak som jag vill lyfta fram här är att det finns en massa appar som Runkeeper och Nike Plus för att samla data. Men jag hävdar att det inte riktigt räcker med det, att bara samla datan. Det är liksom en pusselbit. Sen så måste man börja göra mening av den här datan. Och det är det man kan göra genom att korrelera och hitta samband mellan beteenden och massa annan data. Ja, till exempel den här datan som vi samlar in nu. Det är liksom ett sätt att samla in data, men det är ju liksom bara en pusselbit. Det vi måste göra här sen är att se, vad kan jag göra för att förbättra mina scenframträdanden? Hålla pulsen nere till exempel. Hur som helst så tror jag att det här perspektivet är någonting som kommer få allt större utrymme. Jag är helt övertygad om det. Och det är det som gör mig optimistisk om framtiden. För jag tror att det vetenskapliga perspektivet kan förbättra så många delar av våra liv. Tack så jättemycket. Tack.